Hej! My name is not Sven, it is Martin, ja. Ibland fastnar jag i mina tankar. Ibland börjar jag fundera på hur var det förr? Inte när jag växte upp eller när mina föräldrar var barn, utan hur var det 100, 200, 300 år sedan? Hur var det för 1000 år sedan? Och det jag framförallt funderar kring är, vad tänkte man på? Drog man skämt på den tiden? Funderade man över framtiden? Funderade man på framsteg som gjordes, att just nu använder jag den här skeden av lera, men kanske i framtiden så kommer det att finnas ett annat material. Hade man de här tankarna? När drog människan det första skämtet? Och när förstod man att det var ett skämt och att man skulle skratta åt det? Det här är sådana tankar som jag ibland sitter och funderar på. Och då kan man också börja tänka, hur tänker jag idag? Vilka tankar strömmar genom mitt huvud? Och vad kommer människor om 200-300 år, när jag har varit död länge, vad kommer de att tycka och tänka om hur vi idag uttryckte oss och vad vi tänkte på och vad vi trodde på? Det är klart att nu kan vi ju spela in saker. Det finns ett inspelat material där vi i alla fall, ungefär som jag gör nu, sitter framför en kamera, pratar svenska med engelska och svenska undertexter under mig och funderar, hur var det förr? När drogs det allra första skämtet? Och vad kommer man att tänka om 200 år som vi idag, som jag som sitter här, inte ens har en aning om? Det är tankar som jag går och tänker på.